Det har gått drygt ett år sedan kungavännen och entreprenören Carl Adam Noppe Levenhaupt dog. Men hans verksamheter lever vidare trots det tragiska. Nu berättar änkan Li och styvsonen Leonard om sorgen, saknaden och livet efter Noppe. Ja, hur känns det? Det är ungefär ett år sedan Noppe gick bort och andra Noppe Open. Hur är känslorna? Bra, ska jag säga. Vädret är ju, ja, kunde inte blivit bättre heller. Som vi sa tidigare också med mamma, så lite skillnad från förra året. Det känns mycket lättare, men Noppe är alltid med här ute också. Och hade det inte varit för alla medlemmar och vänner och sponsorer och allt stöd, så hade det inte varit en tävling. Men nu är det och det känns jättebra, verkligen. Du driver Noppes verksamhet vidare. Hur är det? Ja, det är mycket. Förra året fick man ju fatta ett snabbt beslut. Då var det antingen så lägger man sig i ett hörn och kryper in där och väntar tills det blåser över. Eller så tar man tag i det nu. Och det var det vi gjorde. Och fattade beslut snabbt. Baren ska leva vidare. Noppe startade någonting väldigt vackert, väldigt fint. Bjöd på sig själv. En nöjesprofil. Och det hade varit, jag hade aldrig kunnat leva med mig själv om man hade släppt det på något dåligt sätt. Eller någon annan hade tagit över. Utan det är kvar i familjen och det går som tåget. Hur har det här året varit för er sen Noppe gick bort? Tufft, känslomässigt, lärorikt. Det låter larvigt att säga, men vuxenpoäng är någonting som man har fått beta av en hel del också. Och det är en liten familj. Nu har jag min flickvän Linnea och har varit ett enormt stöd och vänner och familj och hunden Jackie och sådär och medlemmarna. Men det är svårt att sammanfatta i några meningar bara. Men tufft, men det blir bättre. Och nu kör vi så ryker. Och det han hade sagt också. Härligt, tack så mycket. Tack detsamma.